Hej och välkomna till en vlogg på kanalen. Jag skulle starta den här vloggen för typ 3 timmar sedan, men jag har bara suttit och chillat i soffan. Katt! Sen tänkte jag att jag ska ut och gå en runda. Alltså det är inte jättefint väder idag för det är lite mulet. Men det är fortfarande ganska varmt ute. Alltså igår var det jättefint väder. Och det kändes riktigt så här, ja men vårigt. För det värmde riktigt i solen. Jag längtar tills ja men att man slipper ha tjockjacka på sig. Typ att det räcker med en jeansjacka. Tips från coachen. Ha alltid SPF i ansiktet. Jag använder den här. Den tycker jag är bra. Det är typ för barn. Men SPF 50 i alla fall. Om ni vill slippa rynkor och hudcancer. Denna mattan. Den får aldrig ligga där den ska. Det är alltid någon som ska flytta på den. Så. Så, nu är jag klar med att gå och jaga. Jag ska chilla lite här i soffan. Sen så tänkte jag att jag ska duscha. Jag har en sån här kaffeskopp som jag tänkte prova idag. Nu har jag duschat, typ tagit på mig pyjamas och fyllt i mina ögonbryn lite så att de är lite mörkare. Det ser lite mer okej ut. Jag tänkte sminka mig helt, men min hud, alltså jag har mens just nu, så min hud är lite galen. Så jag känner, ja men det är bättre att låta den bara. Men ja, jag tänkte ta mig an sovrummet. Här är stökigt och ser förjävligt ut. Så jag tänkte jag ska fixa här inne. Shoulders, the fight isn't over. Can you let me be tonight? I will need some time alone, not forever, but when we're together, it feels like my spark's been left in the dark sometimes. 'Cause when I'm with you, it's just like an airway, better than a band-aid. This could be love, not sure, but I'm probably right. When you're around, I can say what I wanna say. So hard to concentrate. This is all that I need and more. Perfectly safe and sure. Jag gjorde ett litet hemmabygge här med de här två kontakterna. För att de är så jävla större, för de är aldrig där jag vill att de ska vara. Så jag, och vi hade inga sån här, ja men ni vet som man sätter dit sladdar med. Så jag satte 2 spik. Så får jag vara lite försiktig så får de vara där. Sen har jag ju haft sminkbordet dit där. Så jag flyttade längre hit här istället. Då kan man ha det lite snyggare i fönsterkarmen. Plus att gardinen kan hänga där bra. Så ser det lite trevligare ut här. Took some weight off our shoulders, so this fight is over. Can you stay with me tonight? I don't wanna be alone and I need you. Min son skrapar, suger röv, så fönstren är helt flammiga. Men det är inte sant mer i alla fall. Så jag har putsat det sovrummet, skiter i det fönstret. Vi får köpa ny
skrapa. Och så har jag behövt på den här pinnen igen. Vad sa du om mig? Ja, jag plockade fram tårta så jag ska äta lite rester till lunch. If you want to, I know my spark's been left in the dark sometimes. But when I'm with you it's just like an airwave. Better than a band-aid. This could be love, not sure but I'm probably right. When you're around I can say what I wanna say. So hard to concentrate. Guess it's all that I need and more. Perfectly safe and sure. I'll be with you always. I will stay with my promise. Nu är jag här, lite mer plats. Flyttat på detta. Ställt lite så här. Bytt lakan. Vi har fått presentkort så vi kan köpa en sån här grej så vi kan sätta den på väggen sen. Så nu är det egentligen lite mer ordning här inne. Och städat. Så det är skönt. Och nya lakan. Det är alltid nice. Alltså vi har försökt beställa bojare från ett ställe typ i 4 dagar nu. Men de har haft stängt varenda gång. Så idag så åkte vi faktiskt till Max. Och köpte bojare där. Och kolla så gott. Lite tillbehör. Ja, för du kan ju berätta att vi det har det där är inte fira. Min. Det var inte 2 burgare där. Jo, det är visst. Du ser väl att oj. Det är kött också. Hallå. Ja, varför vi äter burgare? Mm. Det får fira att se bra fyllt då. Vi skulle egentligen äta på hans födelsedag, men det har inte blivit så. Här är min. Jag vet inte helt vad det var. Hoppas det går. Jag har nu suttit och redigerat i flera timmar. Jag blir så jävla trött nu. Jag har hunnit klart massa grejer i alla fall så det är skönt. Jag får passa på och vika våra lakan så länge då. Som inte är torra. Alltså, nu, alltså jag gör samma hudvårdsrutin varenda jävla kväll. Och ändå glömmer jag ibland vilken ordning jag gör saker i. Jag hoppas även att ni gillar lite ändringarna som jag gjort på min kanal. Jag har fixat lite nya så här. Ja men lite nytt med texten och en ny sån här outro-bild och en ny kanalbild. Jag kände att det var dags att uppdatera det för jag har ändå haft samma typ 2 år nu. Tvätten är vikt. Jag ska gå och lägga mig. Alltså klockan är egentligen inte morgon mer utan klockan är snart, eller klockan är 11. Men jag har gjort lite olika saker här på morgonen bara. Nu så tänkte jag, jag måste sätta upp mitt hår. Och sen så ska jag gå till polisstationen för jag ska gå och hämta mitt pass. För jag gjorde pass för någon vecka sedan så det är klart nu så jag behöver gå och hämta ut det. Jag har duschat, tar på mig myskläder igen och nu ska jag göra lunch. Jag satt även och redigerade färdigt vloggen som ska upp igår. Så jag håller på att exportera den nu så att jag kan ladda upp den. Men jag börjar bli hungrig, klockan börjar bli 2 så jag tänker att jag ska göra lunch. Gud alltså jag känner mig så jävla seg. Jättetrött. Lunchen var god i alla fall. Tyckte Sebbe också. Väldigt enkelt att göra. Bara liksom spenat, ärtor och bönor. Och så Oatlys i mat. Vitlök. Lite soja i och svartpeppar. Jag har faktiskt köpt så att jag ska odla sockerärtor ute på balkongen. Men jag vet inte riktigt hur det kommer gå med odlingen där ute för att alltså vi... Vi har typ sol på balkongen från klockan 8 på morgonen till klockan 12 typ.
Så vi har inte jättemycket sol på balkongen. Så jag vet inte riktigt om alltså växterna kommer överleva överhuvudtaget. Och funkar det inte så skit då är det nästa år liksom. Kolla så gott. Alla kastar fucking under bordet. Sebbe fick någon köttbit. Jag vet inte riktigt vad det är. Och så pommes. Och Carl Johan svampsås. Och jag har schnitzel. Pommes. Vegoschnitzel. Och Carl Johan sås. Och så ser vi på Paradise Hotel. Vi har fått kloklippare. Så jag provade att klippa en klo på Siri. För hon låg och sov. Så skulle jag prova. Så det gick faktiskt bra. Dock blev hon sur att jag kom och höll i hennes tass. Så hon gick därifrån. Men det gick att klippa klon. Så jag tror nu vi kommer lyckas att kunna klippa hennes klor. Och jag har varit rädd att göra det för att jag är rädd att jag ska klippa för långt in. Men jag tog bara precis liksom i ytterkanten. Och det gick bra. Nu ska jag diska. Jag erbjöd mig att ta disken idag. Ska vi försöka hitta en film här som vi båda vill se på. Inga easy task. Nej, för Sebbe tycker bara om skitfilmer. Okej, det är jag. Ja. Nu har vi varit uppe alldeles för länge. Klockan är 11. Jag ska tvätta ansiktet. Men det får faktiskt vara allt för denna vloggen. Jag hoppas ni har tyckt om den. Glöm inte att lämna en kommentar. Vi ses i nästa video. Hejdå!